morgon. Så det är ny dag. Jag sitter och sminkar mig. Och som ni sa nu på morgonen så har jag satt en lussedeg. För det är ju första advent idag. Så att vi ska ha en jättemysig dag. Det ska vara lussefika ikväll tänkte jag. Och vi ska baka nu på morgonen. Degen håller ju på att jäsa. Och sen hade jag faktiskt planat att vi skulle åka och kolla på så här julgransställning idag. Så att jag vill göra det i vår gamla hemstad, Lund. Så att jag googlar och sånt och kollar liksom vilken tid det skulle vara och sånt idag. Då var det den 25. Alltså, jag är så chockad. Varför har man det den 25? Jag trodde liksom att, är det inte första advent man gör sånt då? I alla fall så är jag så besviken. Så att det blir inte det i alla fall. Och så tänkte jag så, ja men vi måste göra någonting annat mysigt idag liksom. För att jag vill så här klä upp mig. Sätta på tjejerna fina små söta klänningar. Alltså bara göra det väldigt speciellt. Och då slog det mig att vi har ju faktiskt, jag tror det är Nordens största julutställning. Men inte alls långt ifrån här. Så jag tänkte, ja men vi besöker väl den. Problemet är bara att det är en söndag. Jag brukar undvika det här stället på helger för att det är så otroligt mycket folk, även på vardagar. Men jag tänker att vi kör ditåt och så ser vi hur mycket folk där är. Men först ser vi såklart julbaka. Jag är inte klar än. Är du inte klar än? Det måste bli mer större. Ja. Nu tar du lite så här. Och så börjar du det bra. Okej, ja. Har du också ätit? Mm. Jag får se på tungan. Har du ätit? Nej. Nej, vi har inte ätit. Har ni inte det? Nej. Okej då. Du, har du bakat alla dem själv? Jättefina ju. Alla ska vara bra till mig. Ska du äta alla? Vad gör du? Jag sätter klistermärken. Vem ska få det? Jultomten. Ja. Vet du vad vi ska ha nu, Felicia? Nu ska vi till Nordens största julmarknad. Varför? Eller julutställning, står det. Och så står det att man kan till den sovande tomten lämna antingen sina nappar, men det har ju inte du längre. Eller kan man lämna sitt önskelista. Så då fixar vi det, va? Fickar du den? Vad är ditt namn, Felicia? Tack så mycket. Är det storasyster vakna nu? Kom storasyster nu till dig. Ja. Är det måndag idag? Och jag ska fixa mitt hår för jag tvättade igår kväll, men så kan jag inte föna det, så att då får vi ta och platta eller locka det. Och som ni ser så blir det lite lockare idag.
Men som jag sa, idag så kommer det inte hända så jättemycket. Jag ska börja spela in en annan video som också kommer att komma ut på kanalen. Och sen ska jag fixa lite inför att Nisse ska flytta in. Så alltså Nissebrev, packa in lite små paket och så vidare. Så det är väl det som händer idag. Så jag vet inte riktigt varför jag fixar mig så mycket. Men det började med att jag skulle bara typ lägga lite ljus ögonskugga. Och så blev det mörk ögonskugga. Då kände jag bara, men jag kan inte gå med mörk ögonskugga. Lite mascara. Alltså det blir bara... Men i alla fall, jag ska göra klart nu Nattarna Lilla och sen sätter vi igång. Okej, så jag tar på mig väldigt sköna kläder just nu. För att nu ska vi göra, vi ska arbeta hårt, eller hur Isabella? Vi är uppe i Felicias rum. Jag vet inte hur mycket ni ser, jag ska visa er alldeles strax. Men hennes rum har blivit kaos. Saken är den att hon har kommit upp i den här åldern att hon vill städa själv och hålla ordning på sitt rum själv. Vilket funkar ett tag, men... Jag vet inte vad som har hänt. Men jag frågade henne om jag kunde beställa det till henne. Så vi kunde julpynta det när hon kom hem. Och det fick jag gärna göra. Och du ska hjälpa till. Du får bara hänga med. Så jag hoppas att det inte tar för lång tid. Men det är ganska mycket jag ska visa er. Okej, ni ser. Det är väldigt, väldigt stökigt. Ja. Det är jättemycket. Vi får skynda oss. Det är så. Det är väldigt, väldigt mycket. Så jag tänker att vi får sätta igång. Och saken är den att jag tänker att det här ska komma i en separat video. En speed cleaning video. Där jag speed cleanar hela huset. Så att vi får inte säga mycket mer här nu. Okej, så det blev verkligen perfekt timing. Hur vaknar nu jag? Ja, mamma var klar. Jag hade bara dammsugning kvar, men det har jag gjort nu. Isabella älskar dammsugaren, så att... Du skrattar en hel del när den är igång. Men i alla fall, jag tänkte som så att jag ska tvätta golvet här uppe också. Men jag tänkte att jag ska bara plocka lite precis utanför lekrummet för att leksakerna har förflyttat sig lite ut där också. Så att jag ska bara in allt det. Och sen tror jag faktiskt att jag ska gå ner och fixa lite in för att Nisse ska flytta in. Ja, vi måste fixa det. Och sen funderar jag lite på om jag ska typ ta och sätta mig färdigt mitt hår idag. Men ja, vi ser. Vi ser. Men vi fortsätter i alla fall och plocka lite till. Jag tänkte ju som om att ni var med mig nu när ni städade. Men det är ju en helt annan video. Som ni ser så behöver... Och nu ringer det, ska vi se. Hallå? Hej. Yes, så var det. Så jag vet inte alls hur mycket ni fick se. Va? Vi ska gå ner. Du ska ha lupp. Men jag har ju lite kvar. Som att typ så här, sortera upp det här. Oj då vad du kan. Men i det stora hela. Samma jag har en hög här. Så är det helt okej. Okay. Jag ska börja räkna dem. 1, 2, 3, 4, 5. Hittade jag en tussi? Var det en liten tussi? Åh, är det någonting jag gör? Kolla vad fint. Vi gör några sådana här. Okay. Så vi har en hel del färdiga nissepaket. Jag har några kvar att packa in. Men... Vi klarar oss någon vecka i alla fall. Eller några dagar. Ska vi välja ett fint kort som Felicia. Ja, teckning. Ja, vilket. Alltså kolla så fint. Okej, så. Isabella. Då är Nissebrevet färdigt. Ska vi lägga det i brevlådan? Vakna nu! Hej! Oj! Glad! Så Isabella har vaknat. Jag har varit vaken en stund. Jag sov kanske i en halvtimme.
Och klockan har blivit ganska mycket. Jag har gått och städat lite medan du har sovit. Fått undanplockat lite. Håller på att vika tvätt nu. Ska strax börja med middagen. För planen ser ut som så att Victor och Felicia ska förmodligen på en handbollsmatch ikväll. Och titta. Så då är det bara du och jag. Så att vi får äta lite tidigare idag. Vi ska äta lite julmat. Så vi ska äta typ potatisgratäng, köttbullar, rödkål, julskinka. Alltså som sagt, som jag sa i någon vlogg tidigare här, så alltså jag vill äta julimat under december månad. Det är ju inte december än, men snart. Om någon dag. Ska vi mysa för oss en stund? Sen är Bella mat. Sitter du och väntar på henne? Vi ser om hon kommer. Brev. Från vem då? Ska vi se? Mormor. Nej. Vad står det? Det står från gissa frågetecken frågetecken. Jag tror att tomten är sedd. Tror du? Ja. Vi får öppna och titta ju. Så flickorna sover fortfarande. Jag väntar på att de ska vakna. Är du vaken nu? Är du vaken? Okej. Nu har Felicia också vaknat. Okej, så jag måste klä mig lite snabbt. Men jag har absolut ingen aning vad jag ska ha på mig. Flickorna är i alla fall redo. Så det är skönt. Så det är bara jag som måste hitta någonting. Kör nu. Jag väntar bara på resten av familjen som klappar sig, så jag tänkte bara gå ut och sätta mig i lugn och ro. Jag har varit så stressad nu hela morgonen, så att jag kände att jag får gå ut här och andas. Och så får Victor klä på flickorna. Men jag ska till BVC med Isabella. Felicia ska till förskolan. Sen får vi se vad vi hittar på då. Vi är hemma igen och jag tänkte faktiskt att jag förmodligen ska gå ut och rensa lite i, vi har en katt i lådan. Hejsan! Typ rensa upp här liksom. Alltså det galna är liksom att här finns jordgubbsblommor. Det är väl när ni ser dem. Typ sparrislådan. Så det är katastrof. Så jag skulle behöva gå ut och göra ett ryck idag, förmodligen. Kolla som det kommer en massa nya jordgubbar. Vill någon att klara sig? Alltså jag menar inte att det kommer komma jordgubbar utan jordgubbsplantor. Vi har ju satt plantor liksom i de här hålen. Och sen så alla de här trådarna har liksom spretat sig överallt. Så det kommer längs hela här. Och ja, jag behöver rensa i singlet också. Så jag tror vi kör om en liten runda här ute idag.
komma igen. Alltså, jag känner verkligen min näsa. Kallt. Men Victor åkte nu för att hämta upp lite lunch till oss. Jag var så sugen på indis. Så jag bara, snälla. Så att han hämtade upp indis. Och jag tänkte att jag ska fortsätta med den här andra videon som jag håller på med. Men vi går upp i alla fall och så ser vi vad som vi gör upp. Är du hungrig? Okej, så jag ville bara visa er lite snabbt nu här att, för jag tror ni såg tidigare här i vloggen det här kaoset som var utanför Felicias rum. Det har jag organiserat upp nu. Det kommer ju komma i den här andra videon. Men det är i alla fall Halloween-saker och barnkläder som ska upp på vinden. Så att det är därför det står kvar här. Men nu ska jag bära ner lite barnböcker. En jullampa och lite så här kläder. Alltså denna klänningen. Alltså är inte den fin? Så det ska bäras ner nu. Vad är du sugen för format? Vill du ha kalops eller spaghetti och köttfärssås? Basket. Lite spaghetti och köttfärssås? Jam? Kan jag ta ut det? Isabella, är du hungrig? Okej, okay. Du ska få. Wow. Kan du ta mamma sen? Så kommer räkan också, ja. Mm. Ja, det är räkan. Äter så hon inte fånga din svans nu, du? Okej. Okay. Jag hoppade Isabella och räkna på mig nu. Jag tänkte avsluta vloggen här nu. Och direkt fortsätta filma på en ny vlogg. För att jag satte mig och redigerade lite nu efter vi hade ätit lunch. Och insåg att alltså, den här vloggen är redan ganska lång. Och jag tänkte fråga er. För att jag tänker att hålla vloggarna någonstans mellan 15-20 minuter. Tycker ni det är för långt, för kort, lagom? Ni kan väl kommentera så att jag vet liksom, vad ni vill ha. Ni kanske bara vill ha 5 minuter. Eller kanske ni vill ha längre. Jag vet inte. Men jag tänkte i alla fall att jag avslutar här nu. Och så fortsätter jag direkt på en ny vlogg. För att jag tänker att det är ju bättre kanske att de blir lite kortare. Men att det kommer fler. Eller? Jag vet inte. Ni röstar. Så skriv ner i kommentarsfältet. Men annars får ni ha det så jättebra. Och glöm inte bort att prenumerera och klicka på den här lilla ringklockan. Så att ni får en notis varje gång jag lägger upp.